TV Botnia befinner sig idag i Vitbergsbadet. Det är en underbar liten del av Skellefteå, en modern badanläggning som tillsammans med campingen ett stenkast härifrån blir en effektiv turistfälla för alla som passerar på E4 en bit innanför här. Idag har vi ett underbart väder, det blåser lite grann, men det är ingenting som hindrar folk från att söka sig ut hit för att bada och njuta av sol och sommar. Temat för dagen, det är turistnäringen, och närmare bestämt då turistnäringen i Skellefteå. Vi ska också titta lite närmare på hobbyaktiviteter. Både alla möjliga typer av hobbies egentligen, ett brett grepp så att säga. Innan vi går vidare med dagens program så tänkte jag presentera grillaren. Hej. Hej. Du är en gammal bekanting här och jag tänkte börja med att fråga dig. Du är ju en medlem av den kända, i Sverige världskända gruppen Team Grilla Vilt. Någonting jag har gått och grunnat på. Betyder det Team Grilla Vilt eller betyder det Team Grilla Vilt? Det var väl en dubbelmening i det där. Det var vi grillade vilt, vilt. Så att båda svaren var rätt då? Jajamän. Hur gick det till när ni slog resten av Sverige med hästlängder i tävlingen där det blev svenska mästare? Ja, hur det gick till, vi träffades en kväll och komponerade lite recept och lyckades med bravur slå de andra. Och vilket recept var det som slog resten av Sverige? Det är det vi ska prova idag faktiskt. Marinaden som jag har gjort idag. Den dragonmarinerade oxfilén. Och det här är första gången du släpper det här receptet? Det har väl släppts en gång tidigare i samband med finalen i grill SM 92. Men nu för första gången på bred front? Jamen. Så att alla som då har penna och papper i närheten ska ha det i beredskap i slutet av programmet? Stämmer. Då ska vi titta lite grann. Vad är nu detta mirakel för någonting? Ja, det här är ju en av mina personliga favoriter också har blivit. Det är oxfilé som har legat i drygt 2 timmar i en blandning av olja, soja, färsk dragon, persilja, lök, chilisås. Det är en hel radda med ingredienser. Just det. Och vad kommer att ingå mer i det här? Jag har tänkt till det här servera istället för potatis en vanlig gul lök som jag har skurit i kors uppifrån, dock inte ända ner, som får stå på grillen då tillsammans med lite olja i ett foliepaket för att det inte ska falla i sönder. Det här låter jättespännande. Vi kommer tillbaka till dig mot slutet av programmet och ska vi se vad som har hänt. Tack. Ja, vi ska fortsätta också med musik. Så jag säger varsågod till Kvintett 61 och Roger Jonsson. Idag sköt jag ihjäl en okänd man. Jag grep geväret snabbt och lade an. Ursäkta mig, jag får gripa in här lite grann. Den här låten, vi tar en liten spontan intervju här. Hur gammal är den egentligen? Ja, den blir faktiskt 25 år i år. Och det är inte första gången du sjunger den nu? Nej, det är det inte. Har du någon aning om hur mycket du har sjungit den? Nej, jag har nog inte tänkt på det så mycket, men jag har sjungit den ganska ofta. Tyvärr är den ju lika aktuell idag som för 25 år sedan. När du sjöng den för så oerhört länge sedan, vad innebar det för dig och din karriär? Ja, det var ju den första skivan jag gjorde och den gick ju in då till testning på Svensktoppen. Så just dagarna före jul gick den in på 3:e plats där. Och det blev nu kvar i 20 veckor då. Så det var ju ett lyft. I 20 veckor? Ja, något sånt där tror jag. Och då, det var ditt genombrott alltså? Ja, det kan man nog säga. Vad var du innan dess? Resande. Och det är nu, från och med den dagen så var du ju heltidsmusiker? Nej, jag har aldrig varit heltid utan jag har haft arbete ändå i basen. Utan aldrig jobbat riktigt heltid. Det blev ju början på en ganska spännande karriär för dig. Du har ju vistats i Östtyskland ganska mycket. Jo, den har jag jobbat en period av 17 år. Från 1973 till 1990. Och pendlat mellan Skellefteå och Östtyskland? Ja, 36 gånger har jag kört. Det är ganska spännande. Ja, det var mycket lärorikt också. Vad gjorde du där? Jag var med i en tv-serie som gick och de gjorde, jag tror, 125 program sammanlagt. Och det var jag med då 2-3 gånger per år ungefär. Och vad spelar du där? Jag sjöng och jag pratade och ibland, om det är riktigt otur, så tog man ett danssteg också. Och det var dåvarande Östtyskland alltså? Ja, det här programmet gjordes i Rostock. Det var en stor studio där som spelade in det. Vad gör du idag när du inte sjunger i tv? Jag sjunger inte så ofta i tv, men jag jobbar ganska mycket i kyrkor och sjunger där numera. Ja.
Du, vi får önska dig lycka till med din fortsatta karriär och med ditt fortsatta sjungande. Tack så mycket. Nu ska vi få höra den låt vi egentligen, det här var bara fejk alltihop för att vi skulle få prata om det. Nu ska vi få höra den låt som vi egentligen skulle få höra från början. Varsågoda. Tack så mycket. För pappa hastigt måste resa bort. Att jag kommer ej tillbaka, att jag lämnar dig för gott. Jag stannar upp och hör min dotters rop. Snälla pappa, vänta på mig. Snälla pappa, vänta på mig. För du kan med dig gå ifrån lilla mig. Inte gå ifrån min lilla vän. När jag till dig nu återvänder, när på nytt jag kommer hem, jag stannar upp och där står du igen och säger: snälla pappa, vänta på mig. Snälla pappa, vänta på mig. För du kan med dig gå ifrån lilla mig. Pappa, inte långt från campingen finns Vitbergsbadet där vi alltså sänder ifrån idag, som jag nyss sa. Och ännu närmare så finns campingens huvudansvarige, kan man säga. Hur känns det att ha hand om en hel camping så här mitt i sommaren? Ja, det är mycket inspirerande. Det är mycket folk som kommer och det är mycket förberedelser som ska göras framför allt. Vi är inne i vår bästa och värsta tid, kan man faktiskt säga. Är det så att just det här stället vi just nu befinner oss på, det är ert bästa argument? Det är ett av de bättre säljargumenten, ja. För det är ju närheten till badet som gör att campingen är så pass attraktiv som den är. Vad har ni för gäster mest nu för tiden? Under juli månad är nog 70% norrmän i alla fall. Och resten av året? Mest svenskar, men även andra utomnordiska gäster. På försäsong, eftersäsong, alltså juni och augusti, så är det mycket tyskar, holländare, fransmän, italienare. Hur går det på lite sikt om man ser campingens siffror över lite längre tid så att säga? Går ni upp eller går ni ner? Vi tror själva att vi är på väg upp. Vi har legat ganska konstant under ett par tre år nu. Vi hade en nedgång för 4 år sedan, kan man säga. Och nu är det konstant och med en tillförsikt om framtiden, för vi har mycket gott bokningsläge. Och när ni väl då så att säga har lockat in turisterna till campingen, då handlar det om att få dem att stanna kvar, eller hur? Mm. Det gör vi. Och då är frågan, vilka argument har ni att locka dem med så att säga? Och då vänder jag mig till dig. Du är ansvarig för att förse Marie med de här goda argumenten att stanna i Skellefteå. Ja, och mycket gör de ju här på campingen. De har ju bland annat många skolor på sommaren, till exempel tennisskola, fotboll och basketskola, tror jag det. Och det är ju sådana saker som gör att föräldrarna kan få koppla av själva. Barnen har aktiviteter. Men sen har vi ju en hel del annat i Skellefteå också. Ja, vad är de tre bästa argumenten för Skellefteå, tycker du? Jag brukar säga så här, som en känd man sa för många år sedan. Det har de i Lissabon, sa han. Men jag säger det har de i Skellefteå också. Och vad har vi? Och får jag välja så vill jag ju naturligtvis att de ska se Karin. Det är ju en pärla. Jokboksamlingen, det är vad Gunde Svan skulle säga, att man får ståpäls som man ser till exempel.
Och inte minst så är ju Guldriket någonting riktigt unikt. Vad är Guldriket? Guldriket, det är en sammanslutning idag utav 4 kommuner. Och det är Skellefteå, Norsjö, Malå och Lycksele. Och där har vi då 4 sevärdheter som knyts till gruvnäringen på olika sätt. I Skellefteå så har vi då, eller i Boliden så har vi Bergrum Boliden som är ett museum som då visar hur gruvnäringen har gått till här i bygden. Är det här en rundtur du pratar om? Ja, man kan göra en rundtur. Den är lite för lång för att göra på en dag. Ska du se underjordskyrkan i Kristineberg till exempel, och du ska se sagabiografen i Adak och du ska åka linbanan i Norsjö, då behöver du minst 2 dagar. Men det är någonting unikt i Sverige, Guldriket, och det hoppas vi ska bli också för européerna när de kommer hit. Mm. Lyckas ni föra ut det här? Ja, vi har jobbat väldigt mycket med marknadsföringen och i fjol sommar så gjorde vi ett utskick till alla västerbottningar i hela länet och nu går vi vidare ut i Sverige. Har ni sett resultat av det? Ja. Jag vet att de har väldigt många bokningar, bland annat linbanan har enormt mycket och jag tror Berlin Boliden också har svårt att rymma alla grupper som vill komma dit. Och där har vi planer också på att utvidga. Och varje turist betyder reda pengar för Skellefteå? Ja, naturligtvis. Det är otroliga summor som turisterna drar in och det är många som inte känner till det. Jag kan säga så här att på ett år så drar turisterna in till Skellefteå 250 miljoner kronor, eller 250 miljoner kronor. Och det är till cirka 1000 års jobb. Det är mycket pengar, det är mycket tid. Nu ska vi över till en av de unika saker med Skellefteå som Inga-Lill alldeles nyss nämnde, nämligen Careum. Ett mindre paradis för en bilintresserad, ett mecka för jukeboxfantaster och ett eldorado för ett teknikfreak. Ja, på det privata museet Careum i Skellefteå finns det mesta av teknikens framsteg. Från tidiga telefoner över till hästkrafter och till musiklådornas historia. Och bilsamlingen på nedervåningen är imponerande för att vara i privat ägo. Jag har varit tekniskt intresserad från barndomen. Och tyckte att det här var intressant. Annars vet jag inte vad det kan vara. För drivkraft är bara bakom samlare. Det finns ju samlare inom alla områden. Bilar från sekelskiftets början och framåt har samlaren Karinen fastnat för. Eller vad sägs om signalhornet på denna Opel i originalskick från 1912? Eller den här Rolls-Rollsen som faktiskt bara köptes för några tusenlappar. Men kostnaden för renoveringen gick dock på 250 000. Sist den rullade var för 20 år sedan och då körde den visst till Barsby till Oxford. Ja, det här är favorit på det viset att det är lagt ner mycket arbete och det är ett välgjort arbete på den här bilen. Och sen är det en mycket ovanlig bil, troligen den enda cabrionen i Sverige. Och dessutom finns en historia från första början på den här. Kan du kort berätta den historien? Mm. Ja, den ägdes av chefen för stadshotellet i Karlstad. Och från början och jag köpte den i början av 60-talet och har renoverats nu för blev klar för drygt ett år sedan. Från julförsedda motorer spred sig Helge Karinens teknikintresse till musikens värld. De första kommersiella musikmaskinerna fanns på restauranger och kaféer och de finns också på Careum. För 5 öre kunde 1870-talets kafébesökare njuta denna låt. Musikmaskinernas höjdpunkt var de gyllene åren på 40- och 50-talet. Då fick rockskåpet sitt verkliga genombrott. Jukeboxsamlingen på Careum med nära 200 musikmaskiner är förmodligen den största i Europa. På 60-talet blev de tidigare förgyllda jukeboxarna allt fyrkantigare. Guldfärgen byttes ut mot silver och själva mekanismen byggdes in i musikskåpet. Jukeboxarnas klassiker, Wurlitz-maskinen från 40-talets USA, har förstås sin givna plats på museet.
Idag görs moderna kopior av samma jukebox och stenkakorna är nu utbytta mot digitala dataskivor. Och frågan är väl också om inte dåtidens musik även är gångbar idag. Ja, det här är alltså en inte helt vattensäker intervju. Vi sitter nämligen på bassängkanten på Vitbergsbadet och det är en hel del stänk som kommer in här. Vi ska försöka hålla oss kalla. Vi har nyss fått se en av de tyngsta argumenten för Skellefteå enligt dig. Men du pratade också i slutet här lite grann om den väldiga mängd pengar som är faktiskt inblandade i industrinäringen. 1000 helårsarbeten, kan det verkligen stämma? Ja, enligt den beräkningsmodell som används när det gäller turismen, den så kallade turistekonomiska modellen, så genererar turismen så pass mycket pengar i en kommun av Skellefteås storlek. Om vi nu leker med tanken att ingenting hade gjorts för att ta fram de här evenemangen och attraktionerna i Skellefteå, utan det fanns inget sånt arbete överhuvudtaget. Hur många hade då fallit ifrån av de här som nu besöker? Ja, det är en hypotetisk fråga. Naturligtvis väldigt mycket tror jag, för att marknadsföringen betyder ju en avsevärd del. Någon måste ju tala om vad vi har. Så varje investerad krona i turist- och besöksnäringen ger mångfald tillbaka? Ja, absolut. Absolut. Nu är frågan, vad kan Skellefteå erbjuda egentligen som inte har varken hav eller fjäll eller någonting? En liten förväxt by egentligen. Vi har ju som ingenting. Hav, Sven-Åke, har du läst en geografi? Vi har mycket hav i Skellefteå. För att säga så här, har du varit ut vid Bjureklubb, Burehällarna, glöm då Smögen. Har du varit vid Breviksfjärden, glöm Tillesand. Har du varit gjort de myrarna vid Vithatten uppe i Jörn, då kan du glömma Smålands högland. Det har vi i Skellefteå. Vi har mycket av det och vi har rikligt av det. Det gäller bara att upptäcka det. Oftast tror jag vi är dåliga där, vi som finns här. Men jobbar man med turismen så lär man sig se med andra ögon på sin egen kommun. Det är då man upptäcker skönheten och variationsvidden som finns här. Skellefteå är otroligt. Det är otroligt. Om vi utgår från den tanken, är vi då tillräckligt aggressiva när det gäller att tala om det? Jag tycker att vi är på god väg. Det är ett långsiktigt jobb att jobba med marknadsföring, speciellt när det gäller en hel kommun. Det är ju inte någonting som man gör i en handvändning. Och vi har en långsiktig strategi att jobba mot övriga Sverige och vi jobbar mycket nu också mot Tyskland. Hur hittar vi det unika, det som bara finns i Skellefteå? Det som gör att vi inte är likt Övik eller någonting annat? Ja, det kanske inte är så mycket i sevärdheter i så fall, om du tänker på att det finns annat som är störst, bäst och vackrast när det gäller forsar och så vidare. Men det vi är väldigt bra på i Skellefteå, det är arrangemangssidan. Och där har vi lyckats hitta infallsvinklar som gör att vi blir unika. Vi tar arrangemang som kanske finns i övriga Sverige, ta exempelvis bokmässan. Men vi har ordnat en bokmässa här uppe som är unik i sig och inte alls ett plagiat på något sätt utav det som finns nere i Göteborg. Likaså när det gäller antikmässan och nu i våras hade vi en MC-mässa som ju gav eko långt över Norrlands gränser. Och där alla utställarna är helt överväldigade och säger vi kommer tillbaka. Vi är övertygade, Skellefteå är värt att besöka. Ja. Ja, vi ska flytta oss från turistnäringen och över till en helt annan sport som faktiskt är på väg utför. Det här ser ju fullkomligen livsfarligt ut, är det det? Nej, det ser värre ut än vad det är faktiskt. Det är bara fråga om att kontrollera sig lite grann så går det här skitbra, vet du. Men vad är det? Det är alltså mountainbike. Ni har en sektion här i stan under friluftsfrämjande. Varför har man det? Ja, det är för att få folk att börja cykla ut i skogen och använda cyklarna där de är byggda för att kunna cyklas med. Så man inte... Så många gör, bara köper en cykel för att spänna sig på stan så att säga. Hur många är det här i Skellefteå som håller på? Ja, just inom friluftsfrämjandet så är vi väl cirka 45 stycken som cyklar. Och då kör vi även då träningar, om man kan kalla det så, 2 dagar i veckan då. Onsdagar och söndagar uppe på i Vitbergsstugan då. Är det någonting ni märker att det ökar intresse för den här sporten? Ja, vi började ju i fjol då med att köra det här ute i skogen då. Så vi kontaktar kommunen och det kommer mer och mer folk som är intresserade av att cykla mountainbike.
Vi har en tjej med här också. Är det här en typisk grabbsport? Det är massor med killar här. Du är en av två tjejer som är med idag. Ja, det förstår jag faktiskt inte. Jag menar, tjejer kan ju cykla. Det är som inte så mycket styrka och så här. Det är som bara att våga. Det handlar om modet alltså? Ja. Har inte cyklarna begränsningar också, och även vi människor? Allt sitter väl i huvudet, det mesta. Ja, det finns ju vissa som naturlagarna säger emot, men det mesta är liksom att våga, och så ser man att det här klarar jag, kan jag försöka lite till, och så klarar man mer. Det finns olika tävlingsformer i det här också. Vad är det man tävlar i? Ja, de riktiga tävlingarna, de körs ju då i, det finns downhill som är ett startlopp. Det är ett cross country där du cyklar i varierande terräng då, både upp för och ner för och rakt fram. Och så kriterium har man ju också då, när man har båda tävlingarna också tillsammans så där. Man kör över helger och så då. Är det något intresse här i stan för att tävla? Ja, just när man nämner ordet tävling för vanliga augustar så blir det ju oftast det att då måste man ha tränat och så här. Men tävlingarna som vi kör i främjandets regi, det är för att man ska ha så kul som möjligt, va? Och vi kör bara på kul basis så att säga, va? Det ska vara kul att cykla, så det är inga tävlingsfantomer som är med. Hur gör ni för att locka folk att börja cykla då? Ja, dels så har vi då gått ut med att vi kör då träningar som vi säger då onsdagar och söndagar, och även då har vi varit runt och satt upp affischer på skolor och så här. Men det, jag tror det kommer att lossna. Man ser många andra friluftsfrämjarorganisationer där det har tagit kanske 2-3 år innan det har släppt ordentligt, va? Så att jag hoppas det kommer. En sista fråga till dig, Emma. Varför ska man cykla mountainbike? Det är kul. Finns väl inte så mycket annat att säga. Tack så mycket. Det är snart dags för lite reklam och det är dags för lokalt väder när vi ska få information om vi får fortsätta att ha sånt här behagligt, sån här behaglig sommarvärme framöver också. Innan vi övergår till det så ska vi få höra en låt till. Det är Queen 61 med Roger Jonsson och låten heter Rumbling Rose. Rambling Rose, Rambling Rose, why you ramble, no one knows, wild and wind blow, that's how you grow, who can I love.
who can cling to tillverkas persienner, terrasso och fönstermarkiser med hög kvalitet i Norsjö, Västerbotten. Det betyder snabba leveranser till bra priser hos din närmaste återförsäljare. Kraften är den osynliga grunden för det dagliga livet. En självklar förutsättning för utveckling. Elkraften ger den enskilda människan livskvalitet. Kraften förmedlas genom den senaste högteknologin. Säkert, skonsamt och effektivt. Vattnet rinner alltid och Skellefteå Kraft levererar ständigt ny kraft. We got the power. Bussresor med avgång från övre Norrland, över Norden och ner i Europa. Följ med Norsjö Buss. Under de närmaste dygnen blir det i allmänhet svalare än normalt för årstiden. Det blir också mer nederbörd än normalt, i allmänhet 10-20 mm. I västra fjällen och nordostligaste Norrland upp till 30 mm och lokalt ännu mer. Men om vi börjar med onsdagens väder så lär det bli ungefär samma väder i hela området. Det blir halvklart till mulet och vi får nog räkna med en del regnskurar. Regnen kan bli mer ihållande i de ostligaste delarna och fjällen får räkna med inslag av snö. Temperaturen kommer att ligga på 8-13 grader och det blir i allmänhet nordvästliga vindar. Hos Expert kan du köpa en Minolta Memory för bara 295 kronor. Vill du ha mer? Köp en Konica Big Mini med blixt, motor och självutlösare för 695 kronor. Canon Prima AS1, en vattentät äventyrskamera med autofokus. Den är din för 2195 kronor. Det är inte bara full rulle på Expert, det är två fulla rullar Konica för bara 69 kronor. Expert, vi är vad vi heter, även under sommaren. I mer än 30 år har Hultins utvecklat griputrustning till skogsbruket. Nu erövrar Hultins världsmarknaden med Supergrip, en ny serie av gripar. I Malå sker tillverkningen och utvecklingen av det omfattande superprogrammet. Konstruktion och produktion styrs via modern datoriserad maskinutrustning. Hultins vet vad vi använder det vi tar. Nya idéer och produkter utvecklas ständigt. Hultins Worldwide. Nu kan du köpa lövångerbröd till extra fina priser. Titta efter björnen i din butik. De flesta grabbar, tror jag nästan jag vågar säga, har någon period av livet sysslat med modellflygning och hobbyplan och liknande. De allra flesta har haft bara en kort period och sen har man lämnat det. Det har varit för dyrt eller för svårt. Och det man har innerst inne drömt och längtat efter, det har varit att få flyga en riktig modellhelikopter.
Men för en del räckte inte ens det. I 17 år höll han på med modellbygge innan han tog klivet till skalan 1-1. Först tog han certifikat för segelflyg och sen för motorflyg. Idag tränar han för fullt inför både svenska och nordiska mästerskapen i avancerad flygning efter bara ett par års träning. Men vad är det då flygningen ger? Det är en frihetskänsla. Att vara uppe i luften och göra ungefär vad man vill. Men det här med konstflygning och göra krumelurer i luften, är det inte att krångla till det hela? Nej, det är att utveckla sig som pilot, att göra konster i luften. Att veta att man klarar av att lägga plan till alla möjliga manövrar och ta sig ur dem senare. Kristen Eagle 2 är planet som gör det möjligt. Men varje gång planet ska i luften måste Jan kolla så att allt finns på plats och att alla reglage fungerar. Ja, det är daglig tillsyn och då måste man lösa med huvudarna och titta på avgasrören, att det är hela grejer och kolla oljan och sprickor i fundament och sånt där. Så att allting är okej. Under det senaste året har Jan tillbringat åtskilliga timmar ute vid Falmarks flygplats utanför Skellefteå. Antingen snurrande omkring i luften eller nere på backen sysselsatt med att hålla all utrustning i gott skick. Med en sån här hobby så gäller det att träna så ofta man kan. Ja, alldeles för mycket, säger tjejen. Men ungefär en 3-4 gånger per vecka. Det kan bli mer ibland och mindre ibland, men jag försöker hålla ungefär 3-4 gånger i veckan och då blir det en träningspass på ungefär 2 timmar. Och förutom tid så kostar det pengar också. Det är väl inga billiga saker det här. Är det inte nog så dyr hobby? Ja, det är en dyr hobby, men man finansierar det med sponsorer och uppvisningar, så att man, det går inte riktigt jämnt upp. Man får lägga till egna slantar i slutändan, men det är som alla annan hobby. Att man lägger ner pengar på det man tycker det är roligt. Och du tycker det är värt det då? Varenda gör det. Skellefteå-tornet, Sigurd Erik Xerxes David Petter, god eftermiddag. Jag skulle ha 4000 fot ovanför fältet för avancerad flygning. En person ombord och bränsle för 1,5 timmes flygning. När man ser sånt och faktiskt också är med om sånt, för jag har råkat följa den här stuntflygaren, eller man ska kalla honom, ett varv ovanför Falmarks flygplats i Skellefteå, och jag kan intyga att det är ganska, man vet inte riktigt var magen befinner sig när man landar igen. Men var hämtar du ditt mod ifrån egentligen, Jan? Ja, det finns nog inom en, helt klart. Hur började det för dig? Ja, jag började med modellflyg och då ville jag ju som själv vara uppe i luften, och då tog jag eget certifikat senare, och på den vägen är det. Och du befinner dig fortfarande på radioplanet, radiostyrningsplanet. Ja, och man har ju inte råd att gå vidare, men fast man skulle ju vilja. Är det här den innersta drömmen som varje hobbyflygare går och bär på? Ja, det är det nog till slut. Eller det, man bygger nog upp en tanke hela tiden på att skaffa ett riktigt cert att flyga. Det tror jag. Allihop? Ja, nästan alla, det tror jag. Det du håller på med, vi har ju nyss sett dig både landa, starta och landa en modellhelikopter. Mm. Hur mycket kul är det att gå en sån lös på? Ja, cirka 5-6 tusen, en mindre variant. Och det är inte så lite det? Nej. Den här saken då på magen, vad är det för någonting? Ja, det är radiostyrningen då. Och till helikopter behöver man ganska många kanaler. Så man styr ju som små motorer för varje spak. Så det är, så ska synkroniseras då i helikoptern. Så det är ganska mycket inställningar just med helikopter. Det är ganska komplicerat alltså? Ja, innan man har gett sig in i vad allting innebär och så. Det är det. Men det här med pengar, du har förstås inga småbarn och ingen kvinna som tycker att det skulle satsas på annat. Visst har jag en kvinna som tycker att jag ska satsa på annat, men flygning är min passion, så att jag satsar pengar på det. Så har jag då sponsorer och gör då flyguppvisningar runt om i Sverige med en kompanjon som heter Hedvig Grip då, ifrån Umeå. Och vi är runt hela Sverige och flyger uppvisningar. Och ni är samtidigt en föredöme för alla modellflygare som ser drömmen att gå upp till skala 1-1 realiseras. Ja, det är sant. Vilken skala flyger du i?
Ja, jag vet inte, men jag har ett plan hemma som jag har en kvartsskala på som jag håller på att bygga. Och den blir 2,10 spännved på ett plan. Och det blir en 45 kubiks motor. Slutar man aldrig leka när man är grabb? Nej, du vet, man håller på tills man blir en 65-70 år säkert. Skillnaden mellan pojkar och män är bara prislappen på leksakerna, säger man. Ja. Och nu över till någonting som definitivt inte har någonting som helst med modellflyg att göra. Att uppleva det västerbottniska landskapet från Hästryggen är möjligt i Ragvallsträsk utanför Skellefteå. Det som från början var en avkoppling från arbetet i vården och en hobby för Vivian Ågren har nu blivit ett tillfälle för andra att stressa av, umgås med djur och komma nära naturen. Kan ni livnära er på att ha turridning? Ja, det, vi får se. Efter kanske något år eller två till, då vet vi hur det här går. Idag, ja, det fungerar, men hur mycket, vi får ingenting över så att säga. Utan, ja, idag är det svårt. Idag går det inte livnära sig på det, det gör det inte. Vad är det för speciellt med den här hästrasen? Ja, allt. Det speciella är väl då att den är så psykiskt stark. Mycket tillgiven. Tycker om människor. Ja. Trygg i sig. Stabil. Turister på genomresa, skolklasser och företag tar sig upp på dessa hästars ryggar. Trots att hästarna är små till storleken så är de viktbärande. En islandshäst klarar utan problem att bära en fullstor kar. Ridturerna kan ta någon timme och då finns möjlighet att rasta i skogen. Jag har inte ridit så mycket så att det är kul att pröva. Ni har galopperat under naturen. Var du inte rädd då? Då gick det väl ganska fort? Ja, lite grann faktiskt. Men det var första gången jag galopperade så att det är ganska självklart att man är lite rädd. Så att det var, men det var kul. Kommer du göra om det här någon gång tror du? Ja, det kommer jag. Absolut. Jag vet inte när, men någon gång i framtiden ska jag göra det. Kanske till hösten med Madeleine, min kompis. Så att det är något som jag ska göra. Över stock och över sten. Islandshästen klarar terrängen väl och dess speciella gångart som skiljer dem från andra hästraser. Tölten, den ska vara behaglig vid längre ritter, även för dem som är oerfarna. När islänningen töltar, det vill säga travar med höga knälyft, fjädrar dess rygg mjukt. Jag hade ju lite problem med att hitta kopplingen mellan modellflyg och islandshästar. Men däremot så är det ju inga större problem att hitta kopplingen mellan islandshästar och det vi nu ska prata om. Det handlar nämligen om motorsport. Och i motorsport så behövs det ju ganska många hästar för att det ska bli riktigt effektivt. Och inte vilken motorsport som helst utan om en bana för motorsport som är belägen i Klutmark ungefär 12 kilometer väster om Skellefteå. Jag tänkte fråga dig, hur kommer det sig att ni inom motorsportklubben SMS hamnade i Klutmark från början? Ja, vi började redan 1969. Då körde vi skotertävling, 69 och 70. Och det var ett område i samma dal, va? Men ett par tre kilometer innan det stället vi är nu. Varför just där? Ja, det var ett lämpligt område tyckte vi. Det var, vi kom fint överens med de som bodde där. Det fungerade väldigt bra så vi hamnade där. Hur har sporten utvecklats sen genom åren? Ja, då var det väl då 1974. Då letade vi ett lite annorlunda område. Vi drog oss lite längre ifrån bebyggelsen. Och då kom rallycross med bilen. Så det där området då fick vi byggnadslov 1974. Då. Och då byggde vi rallycross och motocrossbana. Så ni kör både bilar och motorcyklar där? Ja, det har vi gjort sedan dess. Det har ni gjort sedan dess. Men nu har det ju varit lite skriverier i tidningarna här och jag tänkte fråga dig, Birger, vad är upphovet till de skriverierna? Ja, det var ju jordhästar som blev som överraskade av den här planen här som var på gång. Och att ingen var underrättad. Det var faktiskt ingen. Det var ryktesvis till att börja med. Kan du berätta om planen? Ja, det var ju 10-12 markägare som var inom den ramen.
Och de var ju inte tillfrågade eller någonting, och det väckte ju en stor besvikelse och en storm av vrede. Så motocrossen hamnade alltså i rampljuset här på ett lite ofördelaktigt sätt? Ja, det gjorde det tyvärr. Det är så att vi har ju haft motocross och rallycross i samma område. Men det problem det har inneburit för oss, det är kanske 10 korsningar. Och angränsande mark har vi ibland arrenderat som parkering. Nu har vi kommit åt att få använda den att bygga bana. Det innebär att vi flyttar motocrossbanan en 300 meter. Och i samband med det så lämnar vi en ansökan om byggnadslov, och då gjorde kommunen en översiktsplan över området. Och på den här stora bilden av förstorade man upp en ruta. Och tyvärr var ju information, då gick vi lite snett, så då trodde markägarna att vi skulle expropriera eller något sånt den marken, men det var det aldrig frågan. Så ni känner helt enkelt överkörda? Ja, det känns nästan så ännu på något vis. Att vi har ju inne en massa protestlister och vi protesterar för jämna. Men det är ju ingen som bryr sig om det inte. Men vilken extra olägenhet kommer det här att innebära jämfört med hur det har varit hittills? Ja, eftersom att de skulle bygga ut, och det blir flera tävlingar, och det blir väl andra tävlingar, typ av tävlingar, de där, vad heter det, bilarna här som... Bra grejer. Ja, då är vi ju lite skrajsna. Vad säger du om det? Ja, det där är ju också en liten missuppfattning. Visst har vi tittat på dragracing, för det är ju en sport som måste komma någonstans. Och i angränsande mark finns det en grusgrop som är då 1400 meter lång. Som har varit ypperlig till det. Men vi har inga planer på byggan och sånt. Och verksamheten som sådan blir inte förändrad på något sätt tack vare att vi flyttar den här motorgasbanan 300 meter. Du upplever det här bara som ett informationsproblem egentligen? Ja, det är nog det. Det har gått snett information. Det har... Kan du också hålla med om det? Ja, visst är det ett informationsproblem, det är det ju, men det är ju också samtidigt. Vi tycker det är underligt att man kan ha den här typen av motortävlingar i en grusås som är vattenförande. Det tycker vi är lustigt egentligen. Dessutom så är det ju miljöproblem med buller. Och de som bor i närheten där, de känner ju av det. Förresten, det där hör vi ju. Hela byn hör ju av det här. Men det är alltså ingen, så att säga, ökning av det hela jämfört med tidigare. Vi får lämna debatten här och hoppas att ni kan fortsätta nu efter programmet. Vi ska gå över till grillarna och se hur det har utvecklats. Han har som i vanlig ordning luktat på hela programmet, och vi har blivit hungrigare och hungrigare. Har det gått bra? Det har gått väldigt bra. Jag är klar och det är serverat. Du har grillat vilt utan uppehåll här? Jajamän, en hel timme. De här, nu ska vi titta på köttet lite grann. Jag vet inte om någon kamera kan zooma in här köttbitarna som ligger här. De ser ganska svarta ut. Har du grillat för hårt? Nej, det är marinaden som gör att de ser svarta ut. Det är dels då sojan, och sen har jag lite chilisås i också. Den blir svart när man lägger den på. Så även om köttet inte är klart inuti så är det svart utanpå. De tittare som nu har intresse av att försöka upprepa den här succén, för det kan jag intyga att det är, de kan ju ta fram penna och papper nu. Vi ska titta på den här tallriken som du har lagt upp och gjort i ordning. Jag ska ta provsmaka förresten. Har du någon liten bit där på gång? Vi ska se. Om vi skär med den vassa kniven en liten. Då ska jag vara ombudsman i vanlig ordning och testa liksom hur det här kvaliteten blir. Det var det här ni vann på. Det var det. Den stora Sverigemästerskapen. Stora finalen i grill-SM. Vi smakade bra. Det var en ledande fråga. Den smakar väldigt bra. Jag måste säga att det här, du har rätt, den här marinaden är en succé. Ja, det tycker jag också. Vad har vi till köttet här nu? Ja, det har jag då löken som jag har grillat i folie så att den har blommat ut lite. Där har jag gjort en liten dressing ovanpå med chilisås, olja och vinäger. Och sen har vi queso där jag har tagit igen dragonen från marinaden plus lite purjolök. Och så sallad, tomater, gurka. Ja. Och det här ska avnjutas lämpligen med ett gott kallt öl till. Ja, eller en flaska gott rött vin. Om man vill så. Ja, jag måste säga att det är lika frestande varje gång. Men jag hoppas att du inser att programledaren alltid första king på den här typtallriken som vi har gjort i ordning. Det beror på hur snabb han är. Ja, det kanske är så. Ja.
Vi ska lämna dig och vi hoppas att vi får träffa dig framöver med nya frestande grillrecept. Jamen. Det hela börjar närma sig sitt slut. Vi har fått ha en trevlig timme här på Vitbergsbadet i Skellefteå. Och vi kommer att få lyssna till Kvintett 61, Roger Jonsson och I Can't Stop Loving You. I made up my mind to live in memories all the lonesome time. I can't stop wanting you, it's useless to say, so I'll just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours that we once knew, thou long ago, still make me blue. They say that time heals a broken heart, but time has to steal since we've been apart. I can't stop loving you, I made up my mind to live in memories all alone sometimes. So I'll just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours that we once knew, thou long ago, yes, they still make me blue. They say that time heals a broken heart, but time has to steal since we've been apart. I can't stop loving you, I said I made up my mind sometimes. I can't stop wanting you, it's useless to say, so I'll just live my life in dreams of yesterday. Dreams of Hypotek avgiftsfria bostadslån, så får du pengar över till lite annat. Ja, då var det dags för konferens med Stockholmskollegorna igen. Ja, det är skönt att inte behöva åka hemifrån så tidigt och ändå kunna vara framme 9. Och efter mötet hinner jag äta lunch i Boliden. Hej Maud. Hej. Nu har jag tagit fram de här nya bilderna till broschyren som vi pratade om. Bildkonferens är en av våra resurser som är lönsam för dig. Lofoto presenterar nu en världsnyhet för att förbättra vår miljö.
Med Lofotos nya Zero Overflow Lab Zone har vi helt tagit bort giftutsläppen i avloppen. Lofotos nya, helt slutna labb ger dig färgbilder av högsta kvalitet. En kvalitet vår miljö slipper betala. Det är vi först med. Lofoto PPP Zone sparar både minnen och miljö. Mamma, jag vill ha korv och makaroner. Nej, idag ska vi få gäster och då ska vi ha en god gryta med grönsaker och ris. Nu kan du köpa lövångerbröd till extra fina priser. Titta efter björnen i din butik.